Dra så nya banor också, för han känner inte en bana längre. Man märker verkligen att PlayStation är segt att ladda. Shit, vad ska jag göra här? Då kommer mål, eller? Ja, finish line. Ja, då stod banan var. Holy shit. Okej. Okay. Okej, okay, men då kan man inte med sån där. Hur fan hoppar man så? Det här som är så frustrerande. Jag vet inte vad man ska ta vägen riktigt. Vad ska jag nu då? Ska jag in i här eller? Antar jag. Hoppa ner för fan! Okej, okay, så ska man inte göra. Nej, vilka fel knapp. Nu ligger jag sist va? Stackars med teammate. Bara att han ligger före. Wow, vart är jag som skjuter på mig, fan. Jag ligger verkligen sist, tror jag. Ska jag in här, eller? Skulle jag inte, eller? Fan, ska jag? Jag ska in här i hålet. Jag ligger fan sist, tror jag. Vår skåd ligger först. Men gå här, eller? Fan, det är lätt att gå. Kan man gräva den här eller? Gör man det i så fall? Så, okej. Okay. Hopp! Det är bra för att inte spela bara någonting, eller? Eller är det skit? Det kan man inte gå. Okej. Okay. Bara att mina teamet tittar på mig nu. Så är det bra. Men kan jag komma dit då? Tur att mina team är så bra. Ja, jag kan skratta åt här just nu i alla fall, för jag är sämst. Hade jag varit spelat själv hade jag gått ut direkt. Några banor känner jag faktiskt igen fortfarande. Den här... Och den där banan igen? Okej. Okay. Kom igen. Inte många kvar nu fan. 11 squad kvar stod det. Hur många är det? Ut 4 varje squad. Känns att ni är mer än 4 kvar. Mindre än 4 skott kvar. Åh, det här hatar jag med nocken på varandra. Det är det värsta jag vet i det här spelet. Kanske inte behöver hoppa sådär ens. Utan det är bra eller dåligt att göra det. Okej, det är en som ligger jättelångt fram i vårt team. Jag vet inte många som måste komma mål heller. Jag ska vara ärlig. Checkpoint. Nu slänger jag verkligen hyfsat snälla ändå. För att vara jättetoxic förut. Kan man ta hoppa så långt eller? Så kan jag. Och jävlar kan man ta hoppa så långt. Nu kom bara för det jävla då nu. Fan, ska jag ta, kommer inte den upp där eller? Vad ska man göra så här eller? Fan, kommer inte upp dit för? Nej, du skämtar med mig.
Inga assist igen, tror jag. Man måste fan vicka den över så här alltså. Det är svårt att göra det själv. Det ligger sex här, är det okej eller? En i mål bara. Vår team. Det är inget bra. Ja, bara nu långt som helst ju. Det tar mig jävla tid det här alltså. Bra. Man står stilla här, trevligt. Skulle inte sagt. Fan, jag ska ta vägen då. Den gick nästan bra. Är det nära mål nu? Tre ligger vi. Kommer mål! Jävla nice. Han fick poäng också. Tre är vi i skåden. Det är bra. Tid, det går på tid också, skjuta igen. Kommer mål, men jävligt långt efter. Alltså, det var bara två som kom mål, tror jag, i vårt lag, var det inte så? Jag tror det. Det var bara tre skott som åkte ut, okej. Okay. Ja, får i alla fall poäng. Man får nya grejer till gubben. Du typ det jag får sikta in mig på. Okej, jag får den här. Jag ska slå sönder. Åh jävlar. Hoppa in i bollen och slå sönder den då. Jävlar. Vi ska slå sönder dem, alltså vet jag. Okej, okay, jag har varit fem stycken. Fan, jag ska hinna få... Hur ska jag lyckas med det där? Hur ska jag få tag i den där jäveln då? Vet ni, hur ska jag få tag i den där jävla bollen? Den där jävla grejerna. Vet du någon här inne eller? Nej. Jag har ingen aning vad ska jag göra alltså. Där är en jävel. Hur ska jag poppa dem då? Jag har inte poppat en enda tror jag. Ska man inte göra sådär man poppar dem eller? Körda alltså. Alltså jag är sämst. Som jag vet precis förut. Där fick jag en. Jag har gjort såhär utklart tid. Jag har inte gjort det. Två eller? Tre har tagit. Okej. Okay. Två kvar nu, i vårt lag. De andra, många verkar klart av det där. Okej, qualify ändå. Vilka 5 av 5? Det fick jag ju inte. Jag vet inte vad jag gör. Det var bra att spela med bra teammates. Jag klarar inte av det här för 5 öre. Och den här känner jag igen. Den här har jag spelat lite grann förut.
Jag har sett den här fan. Jag kommer inte lyckas komma upp dit upp alltså. Jag är så dålig på att hoppa. Jag försöker sabotera för folk. Kan man göra det? Så där, vi får greppa järnstaget där. Så hur ska det vara så svårt att greppa där? Jag greppa fel knapp. Det är därför han kan. Jag klickar fel knapp hela tiden. Alltså vad är det för fel på mina, på min gubbe? Vilken knapp klickar jag på ens? Den gör jag så med. Och den gör jag så med. Bra. Sitt mina teammates som är kvar här. Fint bra. Vad rör den här? Kan man skjuta den här på sidan så här? Ska jag hjälpa mina teammates? Kommer inte upp där? Måste jag göra det? Gör jag inte det? Måste jag göra? Måste jag nu komma upp här? Ja. Jag försökte hoppa hela tiden sådär, eller? Fan, kommer jag komma i mål eller? Femma. Vi är femma, varför är vi femma för? Vi, okej, okay, vi ligger, alla måste komma i mål tydligen, eller? Ja, då kommer vi åka ut nu då. Det betyder bara tre som går vidare. Ja, där. Fan. Jag gjorde bort bild inte, men jag kommer i alla fall i mål. Se vad jag fick för någonting. Nu borde jag fått någonting. Nähä. Jo, någonting fick jag. Ja, lite XP fick. Shit, lite XP fick. Jag tror att jag skulle få mycket mer när jag var level 1. Okej. Okay. Kör igen då. Kanske lämna någon bana. Någon gång. Kom igen då. Saknar en person. Nej, den här banan förresten. Den känner jag igen. Den här banan är det värsta jag vet. Den fastnar alltid någonstans. Så längst bak hela spodden. Det är kanske bra det. Oh, jävlar, vad är det för ting? Vad nytt, jag känner inte igen. Det här menar jag, ligger man sist så är det ett problem på riktigt. Ligger först, du kan fan ligga först.
Alla hoppar ut åt samma håll hela tiden. Ingen försöker ta en egen väg. Kolla, jag ligger sist alla. Vad är det här för något? Kolla här. Hallå, vad är det här för något? Det är något nytt som har kommit. Nia. Tack vare mig att det går så dåligt. Va? Åkte ut direkt? Nej, jag tänkte. Tack vare mig att det gick så illa. Många banor känner jag igen som har varit förut alltså. Man här spelade förut va? Som jag inte hade en aning om hur jag skulle hitta på. Ja, det ser ut som den banan. Men kan jag hyfsat nu då? Och längst fram alltså. Är det bra eller dåligt? Ska jag ner i röret? Ska jag ner i gröna röret? Okej, jag ska bara ner i gröna röret. Vart är min gubbe ens? Vad ser du min gubbe? Så blev det så jävla mycket folk överallt. Aj. Ska jag inte dit eller vadå? Okej, man skulle dit. Jag tror det var på flera ställen. Det var ju på morgonen inte förut. Jag tror det var på flera ställen man skulle in där. Ska alla hänga där även nu? Nu skämtar de som ska göra det. Det gjorde de fan. Wohoj! Jag vet inte om man springer på rören eller inte. Jag vet inte om man ska göra det faktiskt. Man ska göra det. First, okej, okay, bra. Där ska man inte gå. Vad händer nu? Vad fan händer? Är det fel rör eller? Nej, jäklar! Jäklar, jag kom i mål! Hur lätt som helst! Jäklar, enkelt det var. Vilken plats kom jag på? Jag vet inte vilken plats jag kom på. Alltså, topp 50, jag vet inte vad det innebär. Om det var jag eller någon annan som gjorde det. Jäklar! Fan, det där banan var bra. Okej, det är 7 kvar. Förut var det 8 eller 11 någonting va? Den andra rundan. Många barn jag inte känner igen ändå alltså. Okej, den känner inte jag igen. Vad fan är det här? Avoid. Man ska akta sig för någonting eller? Okej, jag ska stanna innanför ringarna eller? Och ska akta mig för den här någonting som kommer komma ut här någonstans. Ja, den fan kommer de där är det en massa för fan. Akta mig för dem. Åh jävlar, vi är snabba ju. Åh Jesus Christ, de kan snurra på oss också. Efter han efter mig. Alla efter mig, hur många är det? Det är 3 stycken. Alla är på mig känns det som. Varför ligger du 3 för? Eller sist? Nej, jag åkte också ut. Okej, det är säkert därför då. Det är bara en kvar, eller hur många är det kvar? Det är bara en kvar i laget. Okej, som är sådär, är det fuska eller? Så man gör tydligen.
Nej, vad gjorde du nu då? Vad gjorde han sådär för? Ja, vi körde ute den då. Får jag till. Kan man skjuta nu? Får man XP ändå eller? Måste man få? Nu fick jag jättemycket XP plötsligt. Varför fick jag så mycket XP den gången för? Men inte förra gången. Jättemärkligt. Vad kom vi bättre till förra gången? Oj. Jag ska se, fick jag den direkt? Så kollar hur den ser ut bara först. Kanske skitcool. Här uppe va? Outfits. Vilka var det jag fick då? Den. Ah, var den så rolig den. De här var typ i början av när spelet kom liksom. Inte den där kanske, men de andra. Ja, vi kör det. Vi kör cleant just nu. Prova en gång till. Jag blir varm i kläderna i alla fall. Stressigt. Fast det är mest... Vet du det? Borta liksom. Jag vet inte vad man ska hitta på. Det kan ju komma någon bana som jag spelade förut. Med säsong, typ säsong 1, säsong 2. Men ja, risken är liten tror jag. Vilken säsong är det här? Är det typ säsong 6-7 någonting eller? Den här har jag spelat förut. Den brukar jag börja med hela tiden. Den kan hyfsat. Inte så svår heller. Jag försöker säkert jinxat det här nu. Okej, den är längst fram nu. Bra. Go. Ja, jag var högt upp den där kom nu. Vilka hårt ska springa åt? Ja, jag vet inte om jag tog rätt eller fel väg. Åh, oh, shit. Han har bra takt här. Hinner jag den? Nej, hör jag inte. Oh, det gjorde jag fan. Precis satt jag handen. Uff. Jävla mycket folk var på andra sidan som har kommit skitlångt. Tyckte jag har gått bra för mig här. Jag kan springa på sidan också. Jävlar, jag fuskar. Ge mig checkpoint här borta då. Yes. Nej, du skämtar med mig nu. Vad fan hände där? Fan, vad fick hända då något annat då? Får jag börja igen? Ja, det är skitlångt bort. Det kommer jag aldrig. Fan vad tråkigt. Det som gick så bra. Jag hinner aldrig där nu. Jag gör det. Nej. Fan. Helvete, ligger jag ju sist nästan. Jag jinxar alltså. Igen. Fyra ligger vi. Hoppa dit då! Ah, kom igen! Nej! Kula! Vi ligger femma. Jag vet inte vad det är bra eller då. Jag vet inte hur många det är som går vidare. Alla väntar på mig i mitt lag nu.
Ja, alla sjunger målet om jag. Fan, de har gjort det. Du kollar på mig säkert, mina teammates nu. Tycker att det är sämst. Jag är också. Yes. Kommer i mål, eller? Oh. 136. Oh, vänta, det räknas poängen totalt, eller gör de det? Eller är det bara... Det kan nog bara vara... Vet du det? Den här rundan, eller? Men det är totalt. Kolla det. 136, kolla om det är 136 innan vi börjar nästa gång. Då är det bra att ligga bra till hela tiden. Ja. Inte bara på en bana. Då är det svårt om man ska vara bra hela tiden. Det är skitsvårt. Och jävlar vilken nya banor kom nu där och visades. Okej, okay, här är något nytt. Vad fan är det här? Okej, okay, här ska man rulla någonting tror jag. Sen var med fotbollen förut en gång. Ja, navigate up to court. Alltså, okej, man ska bara springa helt enkelt i mål. Up to court, det är banan. Man ska springa runt banan. Okej, massa grodor och grejer, eller? Shit, vad ska jag ta vägen här? Springa ner upp. Vad är det där jävlar? Oj, jag får springa ner på mål igen då. Kan man göra det? Oh, jävlar. Jag springer vatten, det kan man göra bra. Gena lite här, jag vet inte om det är bra eller dåligt. Jag som ligger långt efter nu. Jävlar. Please, ge mig. Kan jag få en checkpoint? Ja, jag fick en checkpoint precis. Bra. Oh jävlar, den ska jag akta mig för, tror jag. Det går ju hyfsat bra idag. Ska jag inte nu? Varför ska jag ta vägen nu då? Upp på den där, eller? Och sen på upp på den där, eller? Och sen ner i röret, eller? Jävlar, här var det på stopp. Varför trodde jag missade röret? Nej, vad fan var en hål där? Åh jävlar, vilket hurt träffande. Åh, 10 är vi. Skit också. Vi är 10. Det är jag som kommer i mål till och med. Ja, bra, han kommer i mål. Fortfarande 10. Varför? Okej, skåren är nollad i alla fall. 126 är jag som har. Shit, hur har du lyckats fått så mycket poäng? Det är bara 4 som kan gå vidare. Okej, då är det ju kört. Vi ligger 10. Top 7. Okej. Okay. Ja, varför var det så där för? Alla kommer mål ju. Var vi för dåliga eller? Kan man aldrig vinna det här? Jag måste hitta några att spela med. Man kan team up. Fick 12 stycken sådär där, var det 2 år. 18 stycken som har totalt. Kan man köpa för det då? Se. Kan man köra olika grejer där för att få någonting. 200 stjärnor. Man kan köpa upp stjärnor.